Yeah! I'm a beast. Välkomna tillbaka allihopa till en ny video på min kanal. Det här är första gången som jag startar Realm Royale. Jag tänkte jag skulle testa på det. Det är så många som har kört det. Så att egentligen så har jag inte så mycket mer att säga, utan vi får se hur det här går. Det kommer säkert gå käpprätt åt pipsvängen. Men det är kul att testa i alla fall. Få se om det är någonting vi fortsätter med eller inte på kanalen. Nu ska vi se. Warrior, gain 5 health per second. Engineer, gain 5 armor per second. Assassin, ground speed, 30 potion X effectiveness. Gain 10 swap speed and reload speed. Jag tror vi kör Hunter, jag har sett att många gör det. Så måste bara ändra lite på mouse sensitivity. Kanske vi donar lite sådär. Hur ser det ut? Alltså jag har noll koll på hur man spelar detta överhuvudtaget. Här ser väl ändå helt okej ut. Vi testar med det. Man kan inte göra någonting i lobbyn nu, verkar det som i alla fall. Där kryper man. Springa snabbt gör man inte, eller? Det ska ju finnas någon häst med ju, det måste jag kolla. Bindings. Du. Mount Z. Jump space, toggle auto run, numlock, fire. Alternative fire, reload, bla bla bla. Det tror jag vi har koll på. 3-4, där har vi några abilities. Och emote. Vi testar. Okej, okay, player disconnected. Vi testar en gång till. Ge mig en sekund så startar jag upp en ny match. Okej, okay, vi är på väg neråt. Vi har kommit in i ett nytt game. Jag tänkte jag skulle satsa på de lite mindre husen här. Och hoppas att det inte är jättemycket folk som kommer dit. Så får vi se helt enkelt hur det går. Det ser mäktigt ut. Jag gillar att det inte är... Okej. Okay. Kunde jag inte ta den? Disenchant. Det gör vi. Blast. Någonting. Och en crossbow. Okej, så jag har två vapen. Den var ju lite snabbare faktiskt. Oh, jäklar. Aima som en kratta i detta. Träff. Någon mer som skjuter på mig nu. Kan man bygga? Var det jag som gjorde det? Jag fick han. Hur får man liv? Okej, man kan rulla med. Det är ju nice att veta. Shotgun. Är den grå då antar jag, eller? Shotgun kan väl vara bra, eller? Nej, jag har ingen aning vilket som är bra och inte bra. Nej! Jag är kyckling! Där var en låda med. Kan han vara tyst, jävla höna?
Ja, det är bra. De tar hand om varandra där. Kom igen, kan jag överleva detta? Det är ju riktigt nice i så fall. Något att hila med? Ja, G är någonting. Repairing armor. Det ser bra ut. Okej, okay, full armor. Nej! En kill i alla fall. En kill och 37:e plats får hon nöjd med. Vi testar en gång till. Någonting som jag tänkte på i spelet är att det är ruskigt snyggt alltså. Jag tycker verkligen det är skitsnyggt spel. Yay! En kill! Nice! Sen tycker jag att de här hönorna, när man är en höna, alltså det är ju alldeles för lång tid. Chicken trophy, nice. Blink, det kan inte jag använda va? Disenchant. Öppna. Om vi tar den så har vi två lila vapen. Ett rare. Jag vet inte ens vilket som är bättre eller sämre. Ska vi se, vad har vi något? Här nere är ju lite hus. Kan man ta fall damage? Sen vet jag inte hur man gör en höna, någon till en höna. För det verkar vara helt random. Jag hörde skott här nere, men frågan är vad de tog vägen. Här borta är det faktiskt. Jag fick han. Ingen aning vad de här grejerna gör. Hejo! Revolver. Någonting. Den känns ju som en uppgradering i alla fall. Den var grön. Handskar, har jag det? Det kunde jag inte plocka upp, så vi kör vidare. Chicken trophies kan jag inte plocka upp. Det är en uppgradering. Och där är en kista dessutom. Mine. Det är den jag har. H, är det HP då? Ser det ut som va? Jajamän. Dodge roll. Här ska man kunna göra någonting har jag sett med. Men jag har ingen aning om vad. Hold E to use forge. Healing potion, armor. Class ability, class weapon. Vi kör en armor då. Hur många är kvar? 25 kvar. Ah, boys, det går bra nu alltså. Woof. Bättre skor tackar vi inte heller nej till. Armor pots. Underbart, där var en spelare va? Okej, man laddar den här. Det är ju lite jobbigt faktiskt. Yeah, boys!
Fel knapp igen. Rare weapon. Nej. Jaha, shards at maximum. Gotcha, gotcha. Kan jag plocka upp dig? Det kunde jag. Ja, ja, ja. Den vet jag inte vad den gör riktigt, men den ser bra ut. 4 kills på kontot, boys! Kom igen! Ooh. Jag vet inte vilken som är bäst, alltså. Så. Den är snabb, alltså. Den är riktigt snabb. 600 damage. One shot, bla bla bla, per second. Kolla snabbt här. Den är ju snabbare med mindre skada. Ja, men jag tror vi kör på den ändå. No scope. Nu jagar vi. Vi är på jakt, boys. Frågan är om man hör mig eller? Nej. Det verkar inte så. Han har high ground. Yeah! I'm a beast. Ny hjälm? Ja tack. Lite lågt med HP nu, men jag hoppas att inte det kommer någon, så kan jag ställa mig och heala lite. Man är ju sugen på att kolla här bara först. Den vill jag ha. Oh, legendary shotgun. Kan jag ha den? Equip in slot 2. Yes, please. Farliga är ju att kan vara folk här. Inget som är bättre. Inget bättre. Jäklar vad saker det ligger där. Är det någon som ska loota det? Det är någon vid forgen. Ingen uppgradering här. Alltså jag vill nog ha en sniper rifle istället för denna bågen. Det här är bara för assassins. All right. Nu händer det grejer här inne. Fel knapp. Tog han vägen. Han hoppade ner. Legendary armor. Vi startar skiten i alla fall. Stormen kommer om en minut. Där fick vi Legendary Son. Gauntlets är inte de bättre. Där var han. Nej! Boys! Jag kom på 6:e plats i alla fall med 5 kills mitt andra game. Jag får fasiken vara nöjd med det ändå, alltså. Och det är jag.
Jag hoppas att ni gillar Royal Realm, och är ni intresserade av att se mer så glöm inte att lämna en like på videon, så kan vi nog få igång ett lite mer gameplay av detta. Det är fasiken kul, jag är sugen på att testa de andra klassen också, så bara hojta till om det skulle vara så att ni vill se mer, så får jag tacka för denna gången. Ha det!